Välkomna till Virkesstudion. Jag heter Carl-Johan Moberg. Och jag heter som vanligt Per Hedberg. Och Virkesstudion gör sig precis i samarbete med Ludvig & Company och ATL. Och man kan läsa mer om dem på ludvig.se eller atl.nu. Du Carl-Johan, svinpesten, har vi fått några uppdateringar vad det som händer egentligen? Ja, men för övrigt att jag läser en del artiklar om det, både i ATL och annan riksmedia, så har jag återigen träffat Mats Bygge då, som är skogsägare i området. Och jag tycker det är ganska intressant i det här samtalet hur han, eller hur man arbetar med frågan, för det är ganska mycket jobb. Men jag ska inte prata mer om det här, utan vi går över till Mats direkt här så får vi en rapportering från honom. Varmt välkommen tillbaka till Virkesstudion, Mats. Vad har hänt hos dig och den eländiga svinpesten sedan sist? Ja, det är ju en och en halv månad sedan ungefär vi pratades vid, och den här svinpesten har ju pågått i snart 2 månader här i norra Västmanland, södra Dalarna. Och på ett vis har det väl hänt en hel del. Man har letat vildsvin och hittat omkring 40 kadaver strax öster om Fagersta tätort. Utbrottet är ju lokaliserat till, ja, egentligen till Fagersta soptipp. Det är där den här grisflocken har bott. Konstigt nog så har soptippen inte varit inhägnad, och man har hållit på med bioavfall där som ska bli gasen nere i Västerås. Och Västerås stadsbussar ska kunna köra på dem. Men där har grisar gått och bökat, och det har varit de har hittat ungefär 40 grisar nu döda i svinpest. I ett område på kanske ett par 3000 hektar. Och nu har man bestämt att ungefär 10 000 hektar nu ska stängslas in. Och man har börjat med instängslingen. Delvis följer det befintliga viltstängsel efter någon stor riksväg. Riksväg 68 och riksväg 66 mot Västerås. Så delvis kan man följa befintliga viltstängsel. Men det är ett stort, stort jobb att stänga in 10 000 hektar. Och göra grindar i befintliga viltstaket. Ja, det är man hoppas att det här ska vara klart före jul. Vi får se om de lyckas. Men det här stängslet, är det ett klassiskt viltstängsel som vi ser längs vägarna då? Men det är inte eltrådar och så i det, utan... Nej, det jag hört är att det inte ska sitta eltrådar faktiskt. Och det är ju genom bitvis lite besvärlig skogsterräng alltså. Det är ju bergslagen det här, så det är ju inte... platta Mälardalsslätten efter någon åkerkant som man ska sätta upp stängsel, för där är det något fortare, utan här är det ju över berghällar och i skogsterräng så mycket av det här, i vägkanten på andra sidan diket då förstås. Jag jagar lite med några danskar från över på veckor sedan när jag började jaga, och då berättade ju de att han bor nära gränsen mot Tyskland då på Jylland, det och södra Jylland. Och där har de ju då byggt det här staketet en massa år sedan, några år sedan då, för att bromsa då. Ja. Vildsvinen in i det. Och klart, men ett mer jobb som faller från dem, eller som inte är bra för vilddjur, att det fastnar ju andra djur i de här stängslerna, så som hjortar säger och sådana saker. Vad tror du om det här då? Vad har ni vildslagen uppe i bergslagen, även annars rådjur och älg, va? Men de kanske inte är lika benägna att hoppa, eller? Vi har ju rådjur och älg och rätt mycket kronhjort faktiskt. Jättemycket kronhjort börjar det bli. Här borta, nu pratar jag i och för sig där jag bor. Jag är ungefär 2 mil från Fagersta där jag sitter nu. Men jag är ju inom den här säkerhetszonen. För de döda grisarna, de här 40 döda grisarna, har kanske hittats på 2-3 000 hektar. Det som nu ska stängas in är ungefär 10 000 hektar. Och sen har man en säkerhetszon på ytterligare 90 000 hektar, alltså summa 100 000 hektar som fortfarande gäller. Och inom den här säkerhetszonen så är det fortfarande restriktioner. Skogsbruk är förbjudet, jakt är förbjudet, stora inskränkningar för jordbruket, och man får inte vistas i markerna överhuvudtaget och plocka bär och svamp och sånt där. Det är så du har inte kommit ut med röjsågen än på den här fastigheten du pratade om senast? Jag har kommit ut, men uppe på, jag har ju mark utanför zonen, gubevars. Så där har jag kunnat jaga, och dottern sköt en älg. Jag kan ju vara utanför zonen, för jag har skog där också, då, några kilometer iväg. Hur går det för dem då som hade virke liggande vid bilväg eller skogen? Ligger det kvar fortfarande inom det här området? Har de kunnat hämta det? Vet du det? Så vitt jag förstår, det som låg i travar, i vältor vid bilväg har man kunnat hämta nu.
Och det dröjde några veckor innan de fick göra det. Så antagligen hann det bli lite blånad i ett halvtimmer och sånt där. Antagligen. Ja, med tanke på det varma vädret vi har haft också. Så är det... Ja, precis. Varmt, fuktigt väder. Och nog gick det, ja, det ett par veckor sedan de fick hämta ut det där faktiskt. Det var väl bara några tusen kubik, så vet jag förstår. Det var inga jättevolymer som låg. Sen ligger det fortfarande virke på mark då. För all avverkning avbröts omedelbart och skördare skotar åkte därifrån. Så det ligger några tusen kubik kvar på mark ute i terrängen. Och så vet jag förstår så ligger det kvar ännu. Ja, oskotat helt enkelt. Hur tänker nu då, du då på den här, på det där du har där du inte, på den fastigheten du inte får vara då? Hur tänker du lite framöver nu då? Du bara avvaktar och ser, eller har du någon idé på, eller har du akut åtgärder som måste göras till exempel? Det är inga akuta åtgärder. Andra kan nog ha det med svårare barkborreangrepp och sånt där som verkligen skulle behöva igång med saker och ting här före vintern. Men jag har just inga barkborreangrepp, just inga stormfällningar. Det blåste ganska mycket för ett par veckor sedan. Så det ligger säkert lite fröträd och lite kanter ute i terrängen lite här och var. Men alla hoppas ju nu att bara det här stängslet runt kärnzonen, för det är ju det som är det verkligt smittade området på kanske några tusen hektar. Så bara man får till det här stängslet till jul och stänger in 10 000 hektar. Och där blir det nog svåra restriktioner i ett par år tills grisarna är utrotade. Antingen att pesterna utrotar dem eller att man via jakt har utrotat dem. Och till jul hoppas ju alla nu att utanför stängslet så hävs restriktionerna. Så fort stängslet är klart. Och sist att biken i slagen. Ja, men det tycker jag låter som en förhoppning man ska ha. Och jag hoppas att jag kan få ett sms eller mms av dig då inom jul. Eller hugger en julgran då på den fastigheten. Ja, precis, hörde du. Det hade varit väldigt, väldigt roligt. För det är många som väntar. Det här kostar pengar alltså. Och det kostar ersättningsfrågorna sen. Det är ju nästa fråga. De var oklara förra gången vi pratades vid. De har väl klarnat lite grann. Att staten säger att man tänker ersätta de direkt drabbade, men inte de indirekt drabbade. Det vill säga skogsentreprenörer, sågverk som blir utan virke, säger staten att nej, det tänker inte vi ersätta. Så det lär väl bli mycket, vad ska vi kalla det, diskussioner och kanske rent av rättegångssak så småningom runt det här med ersättningsfrågan. De primärt drabbade markägarna, jo då, där finns skador och förluster. Men det är ju allmänhet de sekundärt drabbade, entreprenörer och sågverk och timmervis chaffisar etc. som blir riktigt hårt drabbade. Och där har man sagt från statens sida, ensidigt i och för sig, att det här tänker inte vi ersätta. Men det kommer nog att bli lite efterspel på det kanske. Men ja, inget som berör mig personligen så. Men det är tråkigt det som pågår. Riktigt, riktigt tråkigt. Och sen kan man ju tänka också, en dag händer det igen. Och igen, och igen. Nästa gång kanske det är någonstans i Småland eller Värmland eller ja, någon annanstans där det finns vildsvin helt enkelt. Bara för att lyssnarna ska få ett litet begrepp. Jag googlade och såg att Blekinge är 300 000 hektar stort. Så det är en tredjedel av Blekinge har, där får man inte bedriva skogsbruk just nu då. Så det slår hårt och det bor ungefär 20 000 människor i det här området som är direkt berörda av det som pågår. Ja. Och de lever ju, många av dem har ju i skogen och jordbruk viktig inkomstkälla för dem. Hur är det Mats? Vi tackar så jättemycket att du ville medverka. Och som sagt, en bild på julgranen, det ser vi fram emot när det sänks det klart. Du, det vore härligt. Då ska jag ha tomteluva också, jag lovar. Tack så mycket. Tack så mycket Mats. Vi kan sitta och prata länge, han och jag, för att det finns så mycket att prata om som vi har beröringspunkten i. Men det här med svinpesten så ser vi i alla fall att arbetet pågår ju. Men som sagt, det är ett långt arbete innan man har kontroll över det här. Men det känns inte som att det blev så illa som man kanske befarade ett tag heller, utan det blev ändå hyfsat. Ja, men förhoppningsvis, alltså det vet man ju inte. Alltså alla som hittar döda vildsvin skickar ju in dem nu, vart än i Sverige det är. Och nu senast hörde jag att Norge, de ska egentligen utrota alla vildsvin för att de vill inte ha den. Nej, men så är det. Och LRF har väl också en inställning att vi borde skjuta av så mycket vildsvin i Sverige. Så att... Ja, nej, men det tror jag. Och det har ju egentligen mer att göra kanske med den påverkan som vildsvinen har på åkermark och betesmark. Men nog om grisar och svinpest. Vad händer i skogen, Per? Nej, men jag tycker det är en väldigt spännande utveckling just nu. Vi har en del störningar i systemet med svinpest, men också... Energipriserna ställer till, även om de är låga i Sverige, så är det många energibolag som bunkrar upp
inför en eventuellt kall vinter. Så vi har många köpsugna energiaktörer på virkesmarknaden. Samtidigt går det trögt för sågverken och byggkonjunkturen är låg. Men tittar vi på resultaten som exempelvis Södra gör nu i Q3 så gör de ändå en helt okej vinst. Det är 6% marginal för sågverken och det är ju i linje med det långsiktiga medelvärdet för sågverk ungefär då. Även om det är en kraftig nedgång från vad vi har varit de senaste åren. Så lite en normalisering kan man säga i lönsamheten för åtminstone Södra. Ja, men det är det ju för att det kanske har varit på nästan extremt höga nivåer sista tiden. Nej, men så är det. Sen går det väldigt olika. Några industrier går väldigt bra. Andra går lite mitt emellan och andra går lite sämre. Och det är ju det här som är så viktigt för skogsägare att hålla koll på när man ska göra sina virkesaffärer. För alla som sagt var sågverk, massabruk och olika. Och det påverkar ju deras betalningsförmåga till de man köper virket ifrån. Så därför är det så viktigt att hela tiden konkurrensutsätta sitt virke. Nej, men så är det, vi pratar mycket om rekordpriser på virke och det är det ju fortsatt. Men det är inte hos alla aktörer. Utan det är hos ett antal aktörer. De gäller att nå till när man väl ska sälja sitt virke också. Precis. Men nog om det. En liten kort grej. Vad händer nästa vecka hos oss? Nästa vecka så ska vi faktiskt ha en hel kväll dedikerad till kvartalsrapporterna från skogsbolagen. Så vi sänder det i samarbete med ATL TV. Vi sänder det på tisdag, men det går jättebra att se i efterhand också. Vi har gäster från Brattby sågverk. Vi har gäster från Ludvig. Vi har gäster från SLU, Thomas Lundmark, professor där. Och vi har ju då Christian Nilsen från skogsindustrierna. Så det blir en kväll där vi verkligen ska grotta i hur det går för industrin och hur det kan påverka er och mig som skogsägare och hur vi bör tänka kring vårt skogsbruk. Och är du sugen på att vara med på den här kvällen och lyssna på det här så gå in på vår hemsida och anmäl er. Jättebra. Och har ni frågor och funderingar till oss här så skriv gärna till oss på virkesstudion@virkesborsen.se så tar vi emot det. Och vill ni anmäla er kan det gå bra att skriva dit också. Men med det tycker vi tar och rundar av för idag så ses vi nästa vecka i Umeå. Det gör vi. Tack, hej!